100 meter fjärilsim. Och går vi tillbaka till tävlingarna i Göteborg för ett år sedan. Då var det Kristensson från Landskrona som vann på 59 och 34. Tid som vi ska kunna lätta oss till för Albin Löfgren som simmade in i regionsfinalen på en tid under 1 minut. Mästerskapsrekordet är Linus Junefelt från Jönköping som han satte 2006 i Malmö. Tidigt 57,03. 50 meter in i denna finalsimning så har Albin Löfgren först 27,46. Då har han simmat snabbare i regionen. Det har Erik Brandman på platsen och Sebastian Panza på tredje plats. Och då är det så att Albin Löfgren ska ta hem den här simningen. Ja, kom igen nu då! Och därefter på tredje plats Hugo Eriksson. Men vinner det gör Albin Löfgren på 58 och 09. Andra platsen till Daniel Kattes från Ängelholm 59-13. Även han under minuten. Och sen på tredje platsen Hugo Eriksson från Tureberg 1.00.